På Harrys får du det där lilla extra i tillvaron. Vi har pub, restaurang, bowling, sportbar och nattklubb. Allt under samma tak. Här finns något för alla mellan 5 och 100 år. Vi ordnar det mesta. Vad sägs om karaoke, after work eller barnkalas med bowling? Du kan också hyra Harrys för födelsedagsfesten eller företagseventet. Med alla våra möjligheter blir det lätt att hålla ihop sällskapet och få en trevlig stund tillsammans. Kom till Harrys bar och restaurang, där människor möter människor.